Taka dead. Här, det är här inne nu. Vad är det? Jag är där. Okay. Sista vi där. Där. Kom hit, min boy! Yeah! Massagre! Vi har Arthur HP, let's go! Jag vet inte. Jag knockar en. Knockar två. In med det satan och ta hela squaddy. Alla död. Vart flög? Oj, bytte en trapp här! Nej! Min satan idiot! Vad håller du på? Kan vi börja finisha? Jag är idiot, satan! Ja! Tack, bra. En till här då, en till här då. Väst. Vi kommer väst, bra. Ja. Bra, norr. Här kommer han bakom mig. Här bakom mig. Sonny, have him again. Knock again. Nice. Vad fitt du sker? Ser du det? What the fuck? A summoner has disconnected. Det var, ja. Ja, minus 80. Ja. Oh, där. Kom igen, bakom dig. Ja. Ja. Nej, kom igen, Alva, du har det. Det är det bara. Hello? 205, när jag börjar bli gammal. Av alla ställen. Hejdå! Får till. Hej! Jag ska tagga på ballin. Karl, det var fucking retarded. Det är ju inte ett piss. Okej, jag var tandvist.